Men Kristin, hur kändes det att vara sig själv och inte spela en roll? Ja, en bra fråga. Det var ganska jobbigt faktiskt. Men det var nytt, för att alltid när vi har gjort program förut, jag gömmer mig bakom mina peruker och klär ut mig till någon annan, och Carina har ju alltid en gäst. Och här var vi verkligen oss själva, och det kommer man att se, och det finns inget vi döljer, och det känns faktiskt lite skrämmande nu när vi är hemma igen, att nej, men just det ska ju faktiskt tittas på det här. Det ska bli TV. Och den här kylan gjorde vi aldrig fixade. Det finns inget som är tjusigt hos oss, och det är läskigt, och jag själv bryter ihop ungefär var tredje dag av att jag blir rädd, och att det är situationer och man är så trött och det, ja. Men blir vi osams? Nej. Den enda, liksom när vi har varit arga och ledsna, då har det varit på andra saker. Människor vi har träffat, omständigheter, situationer. Glömde en solglasögon på en toalett i Santa Monica. Åh, vad ledsen jag var. Och de var så nya och fina. Jag köpte ett par nya fina solglasögon, och sen gick jag och kissade, och så la jag dem på toapappershållaren. Och sen åkte vi därifrån. Vilka problem. Ja, det var sådana problem. Jag kan säga att det var det minst dramatiska som hände på den resan. Det var oerhört sorgligt naturligtvis. Kommer ni att fortsätta med wrestling? Det var då och aldrig mer. Men, aldrig mer? Nej. Två vänner, en bil, resten är oplanerat, står det i texten om programmet. Det var verkligen så. Alltså. Ja, vi hade ingen aning om vad som skulle hända. Nej. Alltså, finns det någon av alla de här hålorna eller städerna längs den här roadtrippen som har överraskat er, som ni verkligen inte trodde skulle vara så bra eller trevligt? New Orleans, tror jag. Fast det hade man ju hört mycket om. Ja. Men det hade hört mycket om det mesta. Men det var ju fantastiskt mysigt. Det har vi pratat om att vi vill åka tillbaka till någon gång när det liksom inte är köldknäpp där. För att vilken cool stad. Var det där ni sköt en krokodil? Nej, det var där vi träffade en vodohäxa och en vampyr. Det var där. Vi har en liten lek vi ska leka också. Ja. Amerika är ju ett land med minst sagt udda lagar. Jag har gjort en lista här nu på, jag kallar det för lag eller bullshit. Så ni får avgöra, är det här en lag eller är det bullshit. Okej, vi testar då. Är det i Washington förbjudet att fånga fisk med hjälp av lasso? Nej. Lag eller bullshit? Tänk om allt bullshit. Ja, det är bullshit. Nej, det är en lag faktiskt. Är det i Florida, samma delstat, förbjudet att sjunga offentligt iklädd baddräkt eller badbyxa? Okej då, vi säger väl lag då, eller? Lag eller bullshit? Okej, bullshit. Nej, det är lag. Nu säger vi bara. Nu är det bara lag. Är det i West Virginia förbjudet att ha lag. En glassstrut i bakfickan? Nej, men det kan ju, måste ju vara bullshit. Ju bullshit. Nej, vi ska inte säga lag. Vad håller vi på med? Har vi inte lärt oss? På söndagar får man inte ha glassstrut i bakfickan. Alla andra dagar är det tillåtet. Men vad har du hittat? Har du varit källkritisk när du har hittat mig? Ja, oerhört. Wikipedia. Är det i Michigan förbjudet att ha ett badkar där de fyra benen ser ut som djurtassar? Lag eller bullshit? Ja, vi måste ju säga lag nu då. Allt verkar vara det. Okay, lag. Bra, nu har ni ett rätt. Ja! Ska vi sluta där när de ligger på topp? Har du en till? Tycker du att det där var topp då? I Michigan får får kvinnor i Michigan fick parkera utan att ha en man som hjälper till. Nej, men det kan inte vara. Det måste vara bullshit. Bullshit. Det är bullshit. Två rätt faktiskt. Ja, två rätt alltså av fem. Godkänt. Nej, faktiskt inte. Nej. Underkänt. Ja, kan jag helt kort bara fråga, för jag och Roger undrar fortfarande, om jag bara helt kort nämner att vi var ju på en bilresa i USA tre veckor i slutet av förra året. Fattade ni någon gång den här vägskylten med bara ett frågetecken på? Ja. Vad är det för skylt? Va? Såg ni den inte? Det var överallt nej. Där vi var. Men Kristin hittar ju hastighetsmätaren 3 veckor in i inspelningen. Så att hon inte har sett en skylt än. Men såg du skylten? Nej. Det är fortfarande ett mysterium, den där skylten. Det är fortfarande ett frågetecken för mig. Men ni vet att man får köra fast att det är rött om man svänger höger. Det lärde vi oss genom att folk tutade aggressivt. Ja, vi med. Så tutade det. Och svårt det att tanka också, för man ska fälla upp en plupp. Ja, den där pluppen. Men vi hade ingen plupp. Nej, på själva tanken. Inte tanklocket. Jaha. Det vet vi. Det är även hemma i Sverige. På macken. Men själva på pumpen. Ja. Så ska det upp en greja. Nej, det tog
många nej. Människors inblandning innan vi fattade det. Tänkte du på det här? Nej, nej, vi använde ju mig där. Jag stod och såg förvirrad och tjejig ut. Ja. Och då kom det alltid en man och ville hjälpa till. Mm. Och det, i de där tillfällena är det väldigt bra att vara gammeldags, tycker jag. Ja, just det. Mm. När man kan få lite kom hjälp. Och tanka gott. Absolut. Ja, vi hade typ en kvinna som heter Shenonda som hjälpte oss att tanka. Så det ordnade sig på det. Jag älskar de där namnen. Shenonda. Mm. En typ. Det, eller Shumbang. Shumbumba. Ta med henne på nästa resa. Shenonda, ja, det ska vi göra. Och Ola, Conny och Filip och Fredrik och er. Nu blir det trångt. Ja. Ni får en applåd av oss. Tack så mycket.